Den 50-årige mannen återvände aldrig från Hells Angels-gården den 29 november i fjol. Enligt polisen blev han överfallen vid sin bil, slagen till marken med en kofot, och vittnen har sett två män i 30-årsåldern släppa iväg honom i fötterna. Enligt stämningsansökan blev mannen sen bunden med buntband runt halsen, handleder och fotleder. Han kvävdes till döds när kroppen lindades in i en presenning. En vecka senare grips två Hells Angels-män misstänkta för mord. Sedan den 7 december har de suttit häktade. Polisen har funnit de båda männens DNA och en av dem åtalades ID-handlingar på brottsplatsen. Dagarna innan mordet fångades de två på övervakningskameror i butiker där de köpte buntband av samma typ som mordoffret hade runt halsen. De två männen nekar till brott. Men nu väntar man på ytterligare analyssvar av de blodspår på en jacka som kommit fram sent i utredningen. Den hittades hemma hos en av de misstänkta.